kul. Det var en fantastisk människa. Alltså. Det, jag alltså, ja, saknar honom otroligt mycket. Men en gång så hör jag honom, då ska man med tv-programmet, ett underhållningsprogram i tv. Och jag tänkte, Eje Thelin, ett underhållningsprogram, det stämmer liksom inte riktigt. Och jag satte mig ner och tittade på tv och då ser jag att han framför den här låten som jag kommer att spela nu. Det är fantastiskt arrangemang, tycker jag. Och jag hittade det här arrangemanget och spelat in den. Jag tolkar Ejes arrangemang av den här låten som jag tycker är helt enorm. Den heter Send in the Clown. Så den kommer jag göra. Jag har tagit ändrat lite takt. Det här, jag har gjort det till en bolero. Jag tycker det är suggestivt. Send in the Clown, Sondheim och Eje Thelin.